saker. Vad är det här för bana nu då? Rolig bana. Han har spelat den innan med, vet du. Nej. Jag satte nästan hole in one. Ja, jag är inte förvånad. Sketto! Va? Han var i hålet och vände tillbaka till samma plats. Okej. Okay. Jag kommer igen och håller med hela plåtskall. Jag gillar att du har sån plåtskall. Fan vad man gjorde det här nu igen. Och jävlar vad på tok för hårt. Den gick ju i alla fall. Ja, jo. Men kan man ändra settings på det här på något sätt? Ja, det är klart du kan det. Fanns ju lite alternativ här, va? Där, options. Ett annat. Full screen. Nej. Nej. Vad har du på huvudet, Jumbo? Det är du! Avloppsrensare. Ja, men du! Jag kommer inte ens ner här ju. Nej. Men hur svårt ska det vara? Skett, du åkte utanför banan! Men du! Jenny går han bara. Det är bounce på. Ja. Nice. Nej, på riktigt. Jag sa det förut, jag tänker inte trycka ready förrän det är på. Ah, men skojar du? Ja, men jag hoppar också utanför banan ju! Jag tror inte man kan välja det hålet, alltså. Men... General gjorde samma sak. Vad är det för jävla fusk? Nej, men jag kommer ju inte ner ens! Okej. Nu nej, är vi nere, nej. Nu är vi nere. Kom igen nu. Håll nerverna i... Ja, F är det. Men åh, fy fan! Ja! Du vet att du förlorar... Du vet att du förlorar slag om du trycker på den, va? Ja, jag vet. Men ner! Ja, jag sätter ner en heller. Har du gått in, Sketto, eller? Va? Ja. Nej, jag fick för många slag. Fan också. Ja, du resettar du ju 100 gånger. Nej! Är det nu du kommer göra ett jumbohål? På ett hårt slag? Ja. Du ser så gullig ut när du åker runt med dina renhorn eller vad det är på huvudet. Ja, smiley face har jag med. Ja, det är med. Jag tror det är en... Nej, det var tiden slut. Alltså, jag kommer inte ens ner i hålen. För första hålen. Sämst. Sämst. Ja, det är klart man hoppar utanför banan! Det är bra, det är det du är hemma. Trickshot. Fan. Hej då. Fel bana. Sketto, inga dumheter nu. Nej. Nej. Inga dumheter. Nej. Jag och Jumbo ska göra en pakt nu. Inga dumheter på något sätt. Går det välja att vara spektator? Den ja! Vilket shot! Det var ju riktigt snyggt. Det var vår första slag. Ja, sjunde. Ja, men nära nog. Oh ja. Ja, men förlöst! Fan, långt är det till hålet då? Oh, det är inte alls långt. Det där på andra sidan den här väderkvarnen var det var. Skjut under där. Jaha, okej. Okay. Jag tog i för löst. Jag tog alltid i för hårt, det är standard liksom. Ja, men det gjorde jag också första gången jag spelade, tänkte så här. Men det var inte första gången du spelade. Det blir svårt att skjuta. Nej, kom igen. Fan. Stå stilla, ska jag. Men, två gånger i rad. Fan. Vad fan? Nej, vad i helvete? Alltså, ja, men du fick det, va? Nej. Nej. Ja, men gissar igen. Du kan kolla replayen sen.
så att... Oh my god! Oh, man hörde, jag hörde ett sånt ljud så att det lät ja, det gjorde jag med faktiskt, precis så han hoppade ur. Okej, hej Joss. Tjena! Har ni stängt av FreeCam eller? Jag har ingen aning om man har sett på det, men... Nej, den är på, för den har jag kollat på V. V är det. Skitto! Nej, du sätter nej, skitto inte! Förlöst. Fuck. Jag har ingen studs den här gången. 37 slag på Goldfish. Vad är bäst? Ja, men det, så det hade jag också förut när vi spelade. Nej! Hejdå! Vad hände där då? Åkte utanför? Men kan jag få resetta? Så, nej. Tack. Kan du hoppa med Sketto? Nej, jag vet bara... inte hur man gör det. Det är extra studs. Är det extra studs? Inte höger kan man hoppa på, va? Jag må tryck på space precis innan hålet. Det är ju hoppa ju. Så du satte på hopp utan att vi skulle få veta det? Ja, men du! Jag tror jag inte använt det först nu. Fuskis. Jag visste inte ens att det fanns. Jag bara satte på allting jag kunde, typ. Bra. Gjorde det så himla konstigt som möjligt. Okej. För långt. Oh, för långt. Men kan det stanna? Nej! Hopp. Fan. Och sen trycker jag på... Trycker du på F hela tiden? Ja. Bara så att någonting kom och flög förbi en gul boll. Nej men, vad fan? Tryck på space. Nej men, vad fan? Hur missade du den? Nej men alltså... Så, nu. Nej men alltså, jag tryck på musknappen för att hålla in den, men den släppte. Ja. 10 slag, det är pinsamt för fan. Okej. Okay. Ja, men hur ska det då? Jumbo börja. Hole in one. Nej, jag var i hålet men studsade ur! Ja, varsågod. Men okej, okay, ni är gena där över. Jag såg vad jag stod, hur det kunde lika. Det blir ju så när man sätter på fusk. Tjock shit alltså. Snyggt skott, Sketto. Du menar att man sätter på fusk så måste man utnyttja det? Eller är det ute efter oss? Ja. Vadå fusk? Det var liksom... Jag kan hoppa, men när vill man använda det? Typ så att man får en hole-in-one på denna banan? Kanske, men... Hej, hej! Hej då, hej då! Jag satt... Nej! Jag satt han, inte du! Vad fan? Jag trodde jag tog grej för kung och fosterland där, men skulle jag... Vad fan, jag hatar det här spelet. Du är inte ensam, kan jag säga. Jag kommer på varför bara var 3 timmar i det här spelet, för inte typ såhär 103. Åh, oh, gud. Du är rätt klappkast på detta. Oh ja, 54 slag, och då är jag bäst. Vadå, är det inte mest vinner, eller? Mm. Måste vara så. Ja. Okej! Okay. Hej då! Hej då! Kan man slå? Nej, Jumbo! Nej! Okej, okay, då det blev ändå rätt bra. Jag studsade i hål och sen studsade ut. Rätt åt det. Ja, det har Goldfish gjort 19 gånger. Så. Ja, precis. Ja, men du! Tryckte du på space där? Säg att du gjorde det. Ja, det gjorde jag. Jag hade ingen fart till att börja med. Oh. Du tryckte på space och det studsade i hål och ut. Jag tror det där är en av de bästa grejerna jag har sett på länge.
Ja, då har du inte sett mycket. Okej. Nej! Hittar du något mer ställe nu du kunde fuska på, eller? Jag försökte. Vem var det som puttade mig? Jumbo. Nej, jag är oskyldig. Nej, så studsade något sig. Jag är inne på nästa bana. Jaha, du har börjat fuska så mycket mer nu. Ja. Men det är ju trickshot på riktigt ju. Ja, verkligen. Ja, men du, hur kan man studsa ur där som har kommit till... Alltså, Björk, den är ju rög att du har kom till nästa bana. Jag undrar om man väl verkligen kan klara det här med så här hög bounce. Nej, det kan du inte. Är det nu illa? På... Nej! Varsågod. Boing, boing. Nej! Alltså, yeah. Här... Nej, jag tror inte det är mycket. jag kommer ju få 14 på den här banan i alla fall. Ja, jag med. F. Alltså... Ja, det är ju en sån... Så det tar extra fart i röret med. Fan då. Är det någon som har kommit ner eller? Nej. Jag försöker med röret igen då. Eller skita sig. Nej, ja. Var det där? Vad ska jag nu? Nej, sån här. Ja, men du klarar ju dig så att du stannar där i alla fall. Ja, jo då. Var det genom röret? Ja, satte. Ja, genom röret. Va? Gick det? Ja, helt säkert. Okej! Jag klarade mig. Jag är på bara 2, tror jag. En 0 sekunder kvar. Och 14 slag då, eller? Ja. Känns som generalen behövde komma ikapp lite. Faktiskt. Det tror jag fan genom... Nej, 2 poäng. Okej, nu ska vi se. Oj, just. Åh, nej! Varför satt... Okej. Jasan hoppar väldigt högt där då. Åh! Oh! Jag slickade hålet. Det gjorde jag också, kan jag säga. Det lät ju inte så trevligt. Nej, det är... Oj. Barnvänligt. PG-13, liksom. Era sjuka sinnen som tänker så. Ja, men vafan. Vad har du tänkt på, Jos? Nej, inget. Kom igen. Yes. Ja! Tror du får bli lite mer finkänslig. Jag försöker ju, men vad fan? Men vad? Okej. Okay. Åh, det är så nära. Fan, Jumbo! Jag var här först. Är det skit då vi gör som hoppar i vattnet lite? Betyder det att han kan ta lite slag på han? Nej, han klarar det. Nej! Nej! Stanna på hål, eller? Oh, där var ju en jäkla clown i vägen med. Ja, blev du rädd? Ja. Nu fick jag åka på fel sida med. För jag tycker att fan bouncen är... Ja, men du, jag är på den. Jag är precis under den. Nej, men jag studsade 2 gånger i hålet. Men vad fan. Nej, Jumbo. Ja, du kan slå. Ja, det kunde jag inte först, kan jag säga. Så det var ett slag som räknades när bollen inte kom någonstans. Nice. Oh. Oh my. Känns som vi har sett det där innan nu. Tror du? Ja, faktiskt. Tror vi får stänga av bouncen, va? Ja, det blir ett montage där, alltså. Ja, det... Jag bara studsar. Vi sätter på no bounce istället. Vilket är det rätta här då? Vilket är det rätta nu? Det vet man ju inte. Skojar, jag siktar inte ens på det här hålet. Nej, du fick fel. Ja, det hjälpte ju inte med den här jävla bouncen.
Ja, men vad fan, så hoppar jag ur. Jag var nära på att göra det med. Det jävla skithål. Som alla innan. Nu kommer inte ens igenom. Jag tror inte kan ta den där vägen. Jo, Jos gjorde det va? Tog inte du den, Jos? Jo. Men han lär väl ha studsat på Goldfish. Men det är ju någon sån jävla fartmojäng där i röret ju. Det kan det ske där. Hoppa, hoppa! Kolla nu, fel håll. Kolla nu när han kommer upp på banan med sin tur. Ja, men typ. Oh. ...92 slag, fan pinsamt. Tre hål kvar ändå. Ja, hur fan fuskar man här då? Ja, men! Du, bara stå och vänta på mig. Kolla in fusket. Nej, det... Jag tror det blir väldigt svårt. Man bör ju kunna trickshotta på något sätt, liksom. Ett eller annat vis går säkert. Om man har riktig flax. Ja, men jag tycker det, liksom. Går det här från oss? Det kan ju gå. Prova nu. Åh, tack. Dulla, åh, varför? Nu bröt han sönder med headsetet. Ja, precis. Jävla jumbo! Va? Jag gjorde inget. Eller? Ja, men vad hårt jag skjuter! Jag studsar ju fan på dig. Jag såg det. Mm. Le grand le douche. Men han späckar någon, går det byta dem och man späckar, vi späckar bara då. Bara klicka på knappen. Nej. Vilken av dem jag tar en pull framför mig liksom. Ja, precis. Musknappen. Du det här funkar inte typ mig. Bara musknappen. Upp med dig då, bollrackare. 14 slag. Nej. Jag gör det. Jag får prestationsångest när alla tittar. Nej, nej, det är ingen som tittar i oss. Absolut ingen alls som tittar. Du måste... Hoppa, hoppa, hoppa! Du måste hoppa, hjälpa Goldfish lite. Ja, faktiskt. Du måste... Nej! Jäkla skit. Välkommen till botten. Oh. Jag har 100 slag, fan. Du kommer inte komma i närheten mer. Men det lär nog vara någon slags rekord där uppe. Någon ska ha det. Förlåt. Ja, men du! Ja, men så studsar den ur! Oh. Jag tänkte skjuta på dig först, Jos, men jag tänkte nej. Då kommer jag bli skitare sen. Ja, det känns ju onödigt när jag ligger botten. Ja. Men stanna! Hejdå. Det är så där barnen kommer slå över hela tiden. Ja. Jo, tack du. Ta i allt vad du har, Jumbo. Yes! Oh! Jag tog inte SI! Kommer ha 14 slag på mig på den här banan. Ingen press. Jag ska ta och köra på default settings annars. Oh! Kom nu, han åker ner! Nej, vad? Vad var det där? Nu stannar vi på en kant. Ja, men du är snufflig. Det är en magisk kant. Det är en pixel där. Vi har kommit ner till botten. Precis. Tackar. 110. Är det så här botten ser ut? Yep. Ja. Åh! Jag glömmer alltid bort att man kan hoppa. Jag är hopplös. Du hopplös. Stay away, stay away, stay away. Åh, Jumbo! Nej, man! Jag såg den där. Har du gjort någonting med min boll? Den stod så lite mer än vad era gör. Ändra sensen lite, eller... Vad man nu säger. Putter speed lite. Mm. Jag tror jag har tweakat någonting. Åh! Oh! Den där hoppade vi på. Ah, men skojar du! Ja, men så hoppar han bakåt bollen. Är detta vår sista bana med? Ja, och jag kommer torska på den. Oj, vad du studsade där i. Fastna. Ska jag då fastna?
Skettor fastna! Nej! Alltså, det blir lika. Jag kommer hamna på lika. Om jag inte failar här, vilket jag kommer göra. Ja. Stanna! Ja, men ni hamnade på lika. Ja, lika. Alla fick medalj. Även yay. Goldfish. Även Goldfish. Det viktigaste.